visste ni att jag var här, va? Era räcker, så började ni ropa på mig. Ja, det var ju inte meningen att jag skulle vara här, för det var ju Hilda som hade fått biljetten, men jag fick ta honom istället för att hålla med hönsna hemma. Men ja, tycker ni jag ska köra någon nu när det i alla fall har dragit för skynke, va? Ja. Ja, jag menar det. Jag tänkte att ni skulle svara ja som vi har övat på det, va? Amen. Ja, ja, det var folk det här, hörni, va? Här sitter André, han jobbar på bilverkstaden hemma i Macken. Och här sitter Gunnel och sitter i mjölkaffären. Det är så skönt att trygga när grannarna med sig. Hörni, får jag klättra mellan er? Är ni vänliga och håller i perukerna då? För jag kan riva med mig något, förstår du. Det vet ni aldrig. Här hade ordnat så han kan komma fram i alla fall. Det är ordentligt. Här sitter en till. Tjenare, hej! Roligt att träffa dig, hör du, va? Nu kör vi vem det var. Ja, i alla fall! Jaha! Ja, som sagt var. Det här blir ju lite inhoppat så här, jag är inte beredd alltså, nej. Och det Hildaste där, hon har med hönsna jämt, förstår ni, för hon har några nya experiment på gång. För hon har läst i forskningsrapporterna att äggen innehåller för mycket kolesterol. Ja, ni läser det? Det är inte bra att få i sig för mycket av det kolesterol. Nej, nej, nej. Så nu håller hon på att experimentera för hon vill ha fram mindre ägg. Förstår ni? Så jag kan äta lika många alla fär. Va? Ja. Så hon ger våra höns pilsner. Det är bra, för då får de hicka och då liksom klämmer de av äggen liksom lite. Ja. De blir så här. Nu har jag fastnat här, men jag tänkte att jag skulle häva mig upp här, förstår ni? Så. För jag är rätt så senvan, det är jag faktiskt. Jag har varit med förut. Ja, men så. Hilda, hon är så kroppsfixerad, förstår ni? Det är trevligt med... Hon är med i Friskis och Svettis. Det är inte så mycket Friskis, men det är bra mycket Svettis, det tror jag är. Men hon bantar och han blev så smal. Oj, oj, oj. Hon är så smal. Hon tog på sig fårskinnspälsen i morse och såg ut som en piprensare. Ja, ungefär, ja. Skulle förresten hälsa till alla ifrån Hilda då. För det sa hon, om du åker in och träffar någon folk som vi känner igen, så säg till dem att det är roligt. Och här, titta här, hör ni, va? Nu drar du upp draperien, så nu får du se hus och alltihopa. Det är fina som de har byggt det. Bara fusk. Det är inte riktigt. Nej, nej. Oh, nej. Utan de här grabbar som sitter här i orkestern, det kan ni inte ha på i veranda. Det förstår ni själva, va? Det är inget fönster, det är buggvänligt hus. Det här, det är inget fönster. Men det är bara, det, då hörs det. Titta där, hör ni, va? Jädra snygga blommiga kondomer de har numera, det måste jag säga.